innan vi skulle vart där klockan två. Jag tror inte borgmästaren blir så särskilt glad. Nu måste du vara klar, annars vet jag inte vad. Båda står vi nu inför den vändpunkt i vårt liv som först verkar bra men sen blir pina och kiv. Redan ifrån början så fungerar ingenting. En märklig drift att man ska vara giv. Du ville stå brud i kyrka med gäster och präst. Men tänk på de pengar vi sparar, visst är det väl bäst. Föräldrarna undrar väl, men de vet inget än. Om de tycker att det är fel, så låt dem tycka det än sen. Du och jag är det som räknas, glöm dem runt omkring. Lita på din äkta hälsa, får du en ring. Om en liten stund så kommer ett svar ifrån mig. Sen ett från mig. Så tacksam för allting som du har gjort, som har gjort mig så glad. Varje liten stund som jag haft med dig har jag inte ångrat, nej. Tvärtom har det varit så att jag har aldrig önskat att vi två skulle bli ett. Svarar du rätt, säger jag. Sen ett från mig. Det blir inte nej.